För över 50 år sedan stod enligt uppgift Carl Gustav Strandberg i vad som då var Folkets hus och FCOs samlingssal. Med penseln i hand tog sedan Örnsköldsvikskonstnären och formade en väggmålning som berättar historien om Örnsköldsviks arbetare. Bönderna, byggarna, hamnarbetarna och deras familjer. Målningen täckte sedan över och ser ljuset för första och möjligtvis sista gången på många, många år. Läs mer och se hela målningen i nummer 13 av tidningen 7.